Jo, det är en ganska sån här, ska vi kalla det, rätt monoton sysselsättning det här. Man går ut i en sjö och så hovar man 30 gånger på det här viset. Jag heter Göran Salén och jag är professor i biologi inriktning zoologi vid Högskolan i Halmstad. Jag var generellt intresserad av insekter när jag var så här jätteliten då. Och det var vid något tillfälle så var det väldigt mycket trollsländor på en plats och jag blev lite intresserad av att ja, men de där ska jag artbestämma också, för att jag höll på med fjärilar då. Och så märker man att nej, men det finns inga lättillgängliga böcker och det finns ingenting sånt här. Så att, eftersom jag är jag, tänkte jag, så jag ska ta reda på vad det där är fast det inte finns några böcker. Och sen satt man fast i det där eländet. Jag har hållit på med det där i mer än 40 år vid det här laget. Men det är söta djur som ni ser, jag gillar dem där. Framförallt det jag är intresserad av då, det är ju att de är olika många. Och då blir det ju att tillsammans så har vi en artsammansättning och sen förändras ju den långsamt över tiden, för det kan vara att det kommer till nya arter här till sjön och så försvinner det gamla arter. Och i och med att arter byts ut, då de som blir kvar, då påverkas ju de av att det antingen kommer fler eller blir färre då. Och då får de en annan förutsättning och då kan de bli fler om det går bättre för dem eller färre om det går sämre för dem. Och så får man att arter blir olika vanliga över tiden. Och det där kopplar ju jag då till klimatförändringar bland annat. Att klimatet driver in vissa nya arter hit och då händer det någonting med de gamla arterna. Ofta så händer det inte så mycket med de nya arterna annat än att de kommer hit. Det är sällan att de blir dominerande så att säga. Men de gamla arterna kan det vara att vanliga arter plötsligt blir väldigt ovanliga. Och att sådana arter som inte var så himla vanliga för 10-20 år sedan, plötsligt så är det den vanligaste arten vid en sjö. Och sånt där tycker jag är jätteintressant. För då kan man förutsäga lite grann. Om man har data från massvis av sjöar då. Det som händer här i södra Sverige idag, är det samma sak som kommer hända i Mellansverige om 5-10 år till exempel. För att klimatet flyttar sig norrut hela tiden. Någonstans mellan 300 upp till 350 olika sjöar som jag brukar återkomma till i Sverige och ta såna här prover då. Här i Halland så är det ju så att många sjöar ligger ju delvis i jordbruksmark. Men om man tittar, jag har ju data från Mellansverige också och där är det mest sjöar som det är bara ren skogsmark runt. Och det man ser då, det är ett sådant här, det som vi kallar på ekologispråk då species turnover, det vill säga att arter försvinner från några sjöar så här och sen så återkoloniserar de kanske några andra sjöar i närområdet, men liksom de dör ut och kan komma tillbaka. Och då ser man ju då att över 10 år så är det här utdöendet, det kanske är 40% utav arterna i någon eller några utav sjöarna under 10 år då. Men här nere så är det en mycket högre procentsats. Så det visar då att artsamhällen i jordbruksmark förändras då mycket snabbare än artsamhällen i skogsmark. Och det där är ju också intressant, för då är det kanske inte bara klimatförändringar utan det kan ju vara andra mänskliga påverkningar också. Men nu har vi väldigt mycket skogsbruk i Sverige, så att, det är ju också en viktig faktor. När det gäller vad som händer i skogen. Hur mycket det av det är naturligt, hur mycket beror på skogsbruket och hur mycket beror på klimatförändringar. Det vet vi ju inte. Men jag är väldigt intresserad av att försöka komma fram till det. För att har man tillräckligt långa dataserier från tillräckligt många olika miljöer, då kan man se sådana mönster. Med lite tur i alla fall. Om man jämför någonting som händer i Nordamerika och det är samma processer som här, ja, men då är det ett mycket starkare bevis då forskningsmässigt på att ja, men det här händer verkligen. Det här är inte bara något speciellt som råkar hända i Sverige för att vi har mycket skogsbruk eller något sånt där. Utan då är det något mer generellt. Och vi vill ju komma fram till vad som händer med
mänsklig påverkan och arter i naturen. Forskning handlar ju om att liksom förstå hur någonting förhåller sig, hur någonting fungerar. Viktigt att veta med forskning, och det har jag väl alltid jobbat med också, det är ju det att bara för att någon kommer på och föreslår att någonting är på ett visst sätt, så behöver det inte alls vara det som är den totala sanningen, så att säga. Utan man behöver alltid komplettera med ny information om någonting, för det är ju så liksom forskning och kunskapen utvecklas och har gjort ända sedan upplysningstiden. Jag vill förstå på lite grundligare nivå vilka processer som påverkas utav en föränderlig miljö, helt enkelt. Och hur vanligt är det att arter dör ut? Bland mina trollsländer så verkar det inte vara speciellt vanligt alls, till exempel. Men då kanske det är att andra organismgrupper, där dör det ut jättemånga arter på grund av klimatförändringarna, men det vet vi inte heller. Men jag vill gärna veta. Jag har hållit på med såna här larver då sedan mitten av 90-talet, och så jag känner ju igen nästan alla arter när man är i fält. Man liksom kan ta upp en sån här larv, ja men det här är den här arten liksom då, och så vidare. Det är bara några stycken som man måste vara på labb och kolla i mikroskopet, för att de är ju inte så stora. Det roligaste med jobbet är ju att dels att man får vara ute mycket. För mig är det nog viktigt med studentkontakt, tycker jag. För att jag har alltid tyckt det var jättekul att undervisa. Ända sedan min doktorandtid, där man blev liksom lite assistenter på fältkurser och sånt här. Jag tycker det är kul att både föreläsa för studenter, men också att förstås gå ut i naturen och exkurera med studenter. För att få dem att förstå lite grann hur... Ja, inte vet jag. Hur naturen fungerar. Vilket ju är viktigt på de utbildningar där jag undervisar.